Hej, nu är vi på Nautilus Apartments Marine Villa och vi har en fantastiskt vacker pool. Jag kan varmt rekommendera det här stället för familjer, alltså, för att de har en playground här utanför där barnen kan leka. De har ett jättebra barbecue där de kan grilla, massa bra. Det är 50 meter bara ner till stranden, så det är ett fantastiskt vackert område runt omkring där hotellet ligger. I själva lägenheterna som man har så är det en stor dubbelsäng och två enkla sängar. Ni har allt ni kan tänka er där inne. Ni kan laga all god mat och ni kan även tvätta era kläder. Och minst sagt, vet ni vad? De har en jacuzzi. Och det är precis utanför den här fina poolen. Jag säger bara, jag kommer njuta här. Jag hoppas ni också gör det. Kom hit! Hejdå!